Ja, hjärtligt välkomna till kvällens provning med Folk och Folk. Det ska bli väldigt trevligt. Som vanligt ser jag gärna fram emot att ni använder chatten där ni kan lämna kommentarer, ställa frågor. Det är väldigt intressant för mig att veta vad ni tycker, känner och upplever vinerna. Ja, temat för idag är ju om Mats får välja. Det får jag onekligen. Så det här är viner jag har valt idag. Det är ju två viner som jag tycker är riktigt goda. Som håller hög kvalitet och sånt som jag går igång på. Och då har jag valt en Riesling från Rheingau och ett Cotoron-vin från Savier. Det är ju två producenter som är kommit till oss på Altia relativt nyligen då. Så det är ju extra roligt. Riesling då? Ja, det anses ju vara en av världens främsta och nobla druvsorter. Och ja, jag har inte riktigt bestämt mig vilken jag tycker är främst, men det står ju definitivt mellan Riesling och Chardonnay. Jag ska stänga ner den här. Jag tänkte att jag skulle berätta sagan om Riesling. Någon gång på 1300-talet, på en skifferrik sluttning i Rheingau, stod två vinstockar, eller växte tätt tillsammans. Den ena var av druvsorten Gouais Blanc, eller Weißer Heunisch, som det heter på tyska. Och den andra druvsorten var av okänt ursprung. De delade livets umbäranden. De njöt tillsammans när solen blänkte och reflekterades mot floden Ren. Och de stöttade sig mot varandra när det var kraftiga vindar, storm, köld, hagel och frost. Och en dag uppstod ljuv kärlek och frukten av deras kärlek blev druvan Riesling. Vi ska vara riktigt ärliga så tror jag inte att druvsorter är särskilt romantiska. Det är ju faktiskt också så att den europeiska vinrankesläktet Vitis vinifera, som står för 99% av viner som dricks i världen, den är ju självpollinerande. Så den behöver alltså inte bina i blommor och bindelen utan klarar av det själv. Men om det ska då bli spontana korsbefruktningar som det blev här, då innebär ju att stockarna måste växa tätt tillsammans. Och genom då att man kan numera läsa av DNA och få fram druvsorters föräldrar så kan man också gå och titta. Var växte de här druvsorterna tillsammans ungefär när? På så vis kan man då faktiskt komma fram till att födelseplatser med absolut största sannolikhet är just Rheingau någon gång under 1300-talet. Sen har ju i och för sig då det tyska vininstitutet satt Rieslings födelsedag till den 13 mars 1435. Men det beror ju då på att det var då man har hittat det första nedskrivna bevisningen om namnet Riesling. Producenten då, Robert Weil, ligger då i byn Kiedrich i Rheingau. Anor sedan 1867 är helt då fokuserade på Riesling. Robert Weil som var ja, den yngre som då driver egen nu. Han tycker ju att, ja men det här är ju den perfekta jordmånen, de perfekta förhållandena för Riesling. Varför ska vi odla något annat? Och kanske några av er var med
vid tidigare tillfälle här när vi provade två stycken torra Robert Weil-viner, så tror jag att ni också upplevde att det är väldigt, väldigt hög kvalitet. Det är gamla stockar, normalt uppåt 50 år, och man bedriver då det här jordbruket enligt ekologiska principer. Det här vinet, Robert Weil Riesling Cabinet, är då, har man tagit från utvalda delar av vingårdarna, gärna mot skogen, alltså längst upp i sluttningen. Och kabinett, det är ju det här predikatsystemet, det högsta systemet, där man då har just kabinett som en normal skör. Man har spätlese, auslese, berenauslese och trockenauslese. Och det sista är ju då väldigt mogna torkade druvor som är angripna av Botrytis cinerea. Men här har vi en kabinett. Och det här tycker jag är ett väldigt, väldigt härligt vin. När jag började arbeta med vin, och det är väldigt många år sedan när jag tänker efter. Men om vi tittar någon gång på 80-talet, då började det komma en del torra Rieslingviner från Tyskland. Och jag undrade, varför då? För att de halvtorra Rieslingvinerna, de halvsöta, de söta vinerna från Tyskland var ju av absolut världsklass. Men de första vinerna som kom var otroligt obalanserade. Men även vad det gäller torra viner från Riesling och Tyskland, så har de ju lärt sig. Så idag finns det ju fantastiska torra Rieslingviner från Tyskland som definitivt är bland de bästa i världen. Men jag har valt en klassisk kabinett med en röstsötma 36 någonstans, varför man den är. Egentligen inte särskilt viktigt tycker jag, just den här restsötman. Jag tänker att vi provar vinet. Och det här är då från 2019. Tittar man här också på den här producenten, så ser vi ju här på, ser ni den här, ja, ni har ju flaskan förhoppningsvis hemma också, så ni ser den här guldörnen här från VDP. Och det är en sammanslutning av högklassiga producenter i Tyskland. Finns för närvarande då 196 medlemmar. Och jag skulle vilja säga att det är ett kvalitetsmärke. För alla de producenterna är oerhört ambitiösa. Och de har strängare regler än vad den ordinarie tyska vinlagstiftningen har. 2019, fantastiskt bra årgång. Gillar ni den, så kanske det är bra att köpa på i några flaskor, för att redan nästa leverans om någon månad, så finns inte längre 2019 kvar, utan det kommer då 2020, som i och för sig också är en väldigt, väldigt bra årgång. Doftar vi på den här, så tycker jag det är en väldigt, väldigt läcker doft. Det finns tydligt söta aromer. Tycker jag, persika, lätta toner av aprikos. Det finns en blommighet. Skriv gärna på chatten vad ni upplever, vad ni känner. Det här med vin och associationer är ju oerhört personligt. Ibland vad det gäller Riesling, så pratar man ju om petroleumtoner. Och det är en karaktär som framförallt visar sig i Riesling efter några års lagring. Alltså det finns ett ämne som förkortas till TDN, eller trimetyldehydronaftalen, som då ökar i mängd med då lagring, mognadslagringen i flaskan. Och jag skulle vilja säga att det, vad det gäller tysk Riesling, brukar dröja ungefär sådär 3 år. Riesling från andra delar av världen, varmare klimat, 1 eller 2 år. För den här mängden av det här ämnet beror alltså på flera faktorer. Det kan vara
tillgång på vatten, näringsämnen, vilken jäskultur som används, hur jäsningen går till och framförallt om hur mycket sol då druvorna har fått. Det är väldigt solbrända druvor så bildas det mer av det här ämnet. Jag tycker inte att det finns några petroleumtoner än den här, dock kanske liten touch av gummi eller lätt av den tonen. Jag tycker att det är lite konstigt att just att vi som jobbar i vinbranschen kommunicerar petroleum. Känns ju inte 100% korrekt, politiskt korrekt heller egentligen. Jag tycker inte heller att det är så att säga petroleum, bensin, diesel, en riktigt mogen risning doftar. Jag tycker mer att det är saker och ting som tillverkas av petroleum. Gummi, alltså latexgummi, plast, modellera, kanske gummideck. Jag har sett några beskrivningar där folk beskriver en mogen rislingdoft som en toner av cykelverkstad. Tycker jag känns väldigt, väldigt mycket trevligare att kommunicera så än petroleum, eller vad tycker ni? Mm. Är det ingen som har någon kommentar vad ni upplever och känner i doften på det här vinet? Mm. Ska smaka. Här tycker jag har en fantastisk balans mellan sötman och syran. Det här känns ju egentligen torrare än vad gram socker per liter indikerar. Men det är ju för att det balanseras upp av den fantastiskt friska och härliga syran. Sen tycker jag att den här sötman, smaken, karaktären har ju väldigt hög intensitet. Och den klingar ut under en väldigt, väldigt lång tid. Det är ju också faktiskt som när man äter frukter, bär, ibland är en nektarin så där, ibland är den fantastisk. Det är bara sötman, syran är perfekt och bara sötman och smakerna bara klingar ut under en väldigt, väldigt lång tid. Eller jämför ett riktigt, riktigt bra svensk jordgubbe med en spansk eller marokkansk jordgubbe. Det är en helt annan dimension. Då ska vi se. Vi har fått några kommentarer här tror jag. Ove håller också på cykelverkstad. Ja, det tycker jag är väldigt mycket bättre. Ann-Kristin, mycket gott som aperitif. Absolut. Det här har ju så hög syra och så lägre alkohol. Det här är 10%. Så att det här är en alldeles ypperlig aperitif. Ove säger också nektarin, melon och mineral. Definitivt. Jag tycker nästan man får den här tonen av blöt skiffer och då i mineraliteten melon, definitivt tycker jag en söt honungsmelon, tycker jag är en väldigt, väldigt bra beskrivning. Då ska vi se. Kolaxe säger Mats, du är en helt fantastisk pojke, äntligen hör jag expert hålla med om att inte Riesling doftar petroleum utan gummi i olika former. Alla som tycker att Riesling doftar petroleum bör ta ett glas Riesling och gå till närmaste bensinstation. Jag håller med, det är så roligt Carl Axel. Ibland när jag har stått och tankat så tänker jag, men det här doftar inte Riesling. För mig har det varit helt obegripligt. Utan vad jag tänker mer är gummi, badanka, badboll, latextelefon, allt möjligt som just är tillverkat av petroleum. Så att ja, vad roligt. Mycket bättre än jag trodde, säger Lena. Syran balanserar sötman fin. Toppen, ja visst är det. Hur definierar restsötma? Ja, det är ju ganska intressant. Rent tekniskt så är det ju gram socker per liter vin. Sen är det ju en helt annan sak hur man upplever sötman. Man upplever den ju väldigt mindre om den har en hög syra.
i den mildare syran så upplever man sötare tidigare. Men jag upplever att vad det gäller vin, restsötma, så är det väldigt många som tycker jag tänker fel. Jag får många kommentarer. Hur många socker per liter är det? Hur mycket socker är det här vinet? Och då säger jag, det är 5 gram. Är det för mycket? Jag brukar ta under 4. Då brukar jag tänka, hallå eller? Först får man ju faktiskt tänka att ja, det är per liter. Om man läser innehållsförteckningar på dryck, mat, så är det ju per 100 milliliter eller 100 gram. Så att titta på någonting, det går ju knappt överhuvudtaget. Om vi pratar då 4 gram socker per liter i ett vin, det går knappt att hitta saker som har 0,4 gram socker per 100 milliliter eller 100 gram. Jag kommer att äta faktiskt lite sill efteråt som jag hade över. Det har faktiskt, om jag omräknar det till kilo, så var det 130 gram socker per liter. Mjölk har mer socker per liter än det här vinet. Alla juicer, söta drycker, väldigt, väldigt mycket mer. 3 gånger mer, ibland ännu mer socker än vad som finns i den här drycken. Bra! Vad ska man då använda det här till? Jag tycker att det är oerhört användbart. Hur ska man tänka? Jo, man ska gärna ha lite grann sötma i anrättningen. För har man en väldigt tydlig syrlighet i maten, då kommer syran minska, förnimmelsen av syrlighet minska i vinet. Och den här kommer kännas sötare. Så helst ska man möta en sötma syrlighet som är likvärdig i maten och i vinet, då blir det en balans. Det är ju faktiskt om man ska lyckas, om man ska få riktigt, riktigt bra kombinationer av mat och vin, där 1+1 är 3. Då ska man ju känna hela matens smak, karaktär och kvalitet. Och man ska känna hela vinets smak, karaktär och kvalitet. Och helst ska de då förhöja varandra så att smakerna gifter sig. Jag tog med lite saker som jag även skrev i inbjudan. Och jag vet inte hur många av er som har gjort den här lätta röran av mango och räkor. Men det här tycker jag är ett bra exempel, för det finns ju också lite hetta i. Den här typen av mat funkar väldigt väl med kryddhetta, chilihetta. För när det är chilihetta, kapsaicinet, heta ämnet i chili, retar smärtreceptorerna och värmereceptorerna. Vad vi vill göra då, det är att släcka elden. Och det gör vi med svala drycker, alltså kalla drycker. Och faktiskt också sötma. Sötma minskar förnimmelse av hetta i maten. Så jag tänkte att jag provar det här lite grann. Och det är ju då mango, det är färska räkor som jag har tagit. Och det är då en dressing med, som jag gjorde bara av lika delar av vinet. Neutral, god kvalitet, rapsolja och vad hade jag med? Citron eller lime juice. Jag vet inte om ni, någon av er hemma har gjort det här, om ni provar det tillsammans. Det här tycker jag är fantastiskt gott. Sen alltid när jag lagar mat, även i det här fallet, ibland får man ju justera recept. Och det gör jag gärna med glaset i handen för att se, behöver jag justera sötman lite? Behöver jag justera syran lite? Vad behöver jag göra i den här lilla extra sista piffen av matlagningen för att då få den här optimala ljuva föreningen? Brittinge, vi har gjort räkrätten och det blir väldigt gott i vinet. Vad roligt. Vad roligt. Och sen rekommenderar jag också att man kunde göra, ska vi se vad vi har här.
Bra att du försvarar viner med lite restsötma. För viner med lite restsötma passar många gånger mycket bättre än klassetorra viner. Visst är det så, Karl-Axel. Halvtorr Riesling är som är 3-5 år är perfekta viner till vårt svenska kök. Som ofta har en generöst med smör och grädde och fetma. Då behöver du lite sötma för att komma till sin i perfekt balans. Visst är det så. Det är de tyska halvtorra vinerna är väldigt, väldigt användbart till vårt skandinaviska kök. Och även faktiskt till många av de köken som vi kanske nu i covid-tider handlar på avhämtning. Asiatiska kök, thailändska köket, kinesiska köket, mexikanska köket. Där det finns mycket sötma och hetma är de här vinerna väldigt, väldigt ypperliga. Jag rekommenderar också att man kunde prova en sån här klassisk svensk rätt. Så jag gjorde en liten sån här gravlaxtoast med hovmästarsås. Det här är ett, tycker jag, till den här typen av vin är absolut bästa vinet utan tvekan till den klassiska rätten gravlax med hovmästarsås. Vi har en gravning med både socker och salt, vi har fetma i laxen, vi har en hovmästarsås med tydlig sötma. Men notera, gör inte det misstaget som jag faktiskt gjorde idag, för att jag köpte en hovmästarsås. Fiskdisken och det visar sig att den var baserad på ättika och inte vinäger. Så i det här fallet är inte min kombination perfekt. För att ättika är oerhört svårt med vin. Det bryter nästan alltid igenom. Och det tycker jag det gör i den här kombinationen med min hovmästarsås. Men har ni gjort eller köpt en hovmästarsås som är baserad på vinäger istället för ättika, så tror jag att ni kommer få en ljuvförening som ger en vink om livets mening. Bra! Och sen tog jag faktiskt med, det skrev jag ju inte alls inbjudan i sig, men när jag ändå var handlade så köpte jag en 36 månaders lagrad Comté. Och faktiskt tänkte jag skulle prova till Riesling också. För att det här var tanken att det här kanske man kan prova framöver, en riktigt god hårdost både till Rieslingvinet och till det röda vinet. Väldigt gott. Sältan i osten, fettman i osten går fantastiskt fint ihop med både syran och sötman i den här vinet. Kan man också ta en liten dutt av någon typ av marmelad. Jag provade förut en tomatmarmelad med lite chili. Väldigt, väldigt bra att ta en dutt på comtéosten och sen med det här vinet. Fantastiskt gott. Ja, jag får bekräfta också Karl-Axel här att han håller med om att jag utgår från vinet. Att egentligen faktiskt justera maträtten efter vinet. Det tycker jag, ska man nå de här riktigt fantastiska kombinationerna så får man nästan tänka så. Ja, vad roligt Karl-Axel. Egon säger, kom till, tummen upp. Härligt. Nästan så att vi får gå vidare till nästa vin. Och det här är ju från då vår nya producent Xavier Vignon. Som mycket intressant fransk vinmakare som då har arbetat i 34 olika vinskördar året runt. Så under många år så flög han alltså ner till södra halvklotet. Tog hand om vinskördarna där nere och sen flög upp och tog hand om vinskördarna på hösten sen då i Europa.
Jag har jobbat under väldigt många år som konsulterande vinmakare, bland annat i champagne. Och jag tycker mycket av hans tankar och filosofier idag kommer lite grann igen från hans champagnedagar. Men han har mycket då arbetat för flera hundra företag även då i södra Råndalen. Så det var där han sen då slog sig ner och bildade sitt eget vineri. Och han har lite olika, egentligen tre stöttestenar i hans filosofi. Dels är det då gamla stockar. Han köper alltid vin och väljer druvor från väldigt, väldigt gamla stockar. Det är ju onekligen så att gamla stockar, ja, de producerar inte lika mycket. Men den kvalitet de får fram är ju fantastisk. Sen arbetar han mycket med hållbarhet, miljön. Så hans ambition är att inom 5 år ska alla hans viner vara då ekologiskt certifierade. Och de 2 produkter vi har i ordinarie sortiment på Systembolaget är ju nu ekologiska. Nämligen Chateau Neuf de Pappen och den Grenache-vinet, Côte Rhône-vinet från Savier. Och sen är det just det här med blandningar. Jag skulle nästan vilja påstå att han är en mästares mästare vad det gäller att blanda vin. Att ta olika viner från olika delar, skapa en blandning där egentligen summan i blandningen blir större än de enskilda komponenternas. Han ser sig själv lite grann som en dirigent som ska få alla de här vinerna, instrumenten att spela harmoniskt tillsammans för att bli då en vacker symfoni. Och just det här vinet tycker jag är ett väldigt, väldigt bra exempel på det. Det är Arkan-serien. Och Arkan-serien är en av de mest innovativa vinserier som jag har stött på. Nu är det här är ju Frankrike. De är oftast väldigt konservativa. Står oftast fast med, ja men så här har vi alltid gjort. Vad det gäller Sauvignon Vignon, oerhört experimentell. Innovation, nya tekniker, nya idéer. Och det är vad det gäller i serien Arkan. Och det här kokats ihop till fullo. Här har man viner som är väldigt udda på sätt och vis. Men också väldigt, väldigt bra. Vi har ju exempelvis hans Arkan Le Pape, som är en Chateau Neuf de Pape, där från 2010. Där han då lägger det här vinet i små ekfat. Sänker ner de här små ekfaten i ett stort cementkar där det finns annat Chateau Neuf de Pape vin. Sen lagras de här vinet i det här stora fatet under 5 år, alltså en lagring helt utan kontakt med syre. Och det finns oftast bygger den här Arkan-serien, man blandar årgångar vitt och friskt. Man inkorporerar nya vinmakningstekniker, innovationer, experiment och så lika. Men man utgår nästan alltid från en specifik druva, årgång, område eller terroir. Alltså jordmån, mikroklimat, lokala förutsättningar. Arkan betyder ungefär det mystiska. Kunskap som få har kännedom om. Hemlighetsfullt kan också betyda lite grann. Och arkan var ett ord som man ofta använde i samband med de här alkemisterna. Man hade ju mycket kunskap som var lite udda, som ingen kände till. Och de skulle ju i sig framställa guld då, men det gick väl sådär. Men och på de här etiketterna så har man olika, de här bilderna, eller konstverken, kommer från en tarotkortlek. Sforza Visconti från 1451.
Och då försöker man då att hitta rätt kort för det specifika vinet. Och arkanvinerna kommer alltid i limiterade upplagor. När de är slut finns de inte mer. Och det här har man då valt kortet som symboliserar solen. Stjärnan, förlåt. Den här heter ju då Arkan Etoile, alltså stjärnan. Och man försöker också då få det här tarotkortet att spegla vinets karaktär. Och i det här fallet kan jag verkligen hålla med, för att det här tycker jag är en stjärna bland rånvinen i den här prisklassen. Tarotkort är ju någonting som från början var vanliga spelkort egentligen, som liknar mycket av de 52 korten vi har i vanliga spelkort. Men sen framåt 1700-talet så kom det ju mer då att förknippas med spådomskonst och sånt där. Det här vinet, Etoile, det är 70% Grenache, det är 20% Syrah, det är 10% Mourvèdre. Skalen urlakas i musten under jäsning och efter hela en månad. Och innan det jäser så tillsätter man skal från Viognier-druvan. Det är väldigt ovanlig, som jag aldrig stött på tidigare. Antagligen för att få den här lite blommiga, aromatiska, violliknande karaktären från Viognier-druvan. Sen lagras vinet på under 15 månader i en tredjedel mindre fat, österrikisk fransk ek, en tredjedel cementtankar och en tredjedel på större 950-960 liters fat. Bra, jag tänker att vi provar den. Vi har ju lanserat en rad olika viner från just den här Arkan-serien de senaste veckorna. Men det här är framför allt den jag fastnade mest för av de jag har provat. Doftar man på den här? Det är en intensiv, bra näsa tycker jag. Det är nyansrikt, det är komplext. Jag finner mörka frukter, solmogna färska frukter men även lätt torkade. Jag finner torkade örter, lavendel, nästan en ton av peppar. Ove säger här en elegant doft av björnbär förstås, kryddigt och lite blommigt, definitivt. Ja, det finns mycket nyanser i den här. Det finns många lager på lager. Smakar vi sen. Det är fylligt. Det har en hög alkoholhalt, men jag tycker att den bär alkoholen väl. Relativt mycket strävhet, men tanninerna som ger strävhet är väldigt sandiga, mjuka, behagliga. Jag tycker att det finns en väldigt trevlig fruktighet i vinet. Och det betyder mycket för mig just att det finns en fruktighet som balanserar de andra komponenterna i vinet. Jag tycker att den här fruktigheten, men de andra tonerna av fat, kryddighet, torkade örter och så vidare, att den följer med genom hela eftersmaken, och det tycker jag att den gör här. Ja, det är liksom Lena och Claes, ja, härligt. Lite örter och lavendel, mycket god. Tycker definitivt lavendel. Lavendel är något man förknippar väldigt mycket med just södra Frankrike. Inte bara Provence utan även den här delen av Rhondalen finns mycket
lavendel, och det tycker jag definitivt man känner här. Ove, ni har smerat smak björnbär igen. Jag älskar lavendel. Smaken i bakgrunden komplex med en lång smak. Ja, ja, jag tycker det här är riktigt, riktigt gott. Och nu vet jag inte om ni har lagat någonting efteråt som ni ska kanske prova med det här röda vinet. Men här tänker jag ju en kraftig kötträtt. Jag tycker att man inte ska få mycket sötma i anrättningen. Ingen kryddhetta, utan snarare lite fett. Feta komponenter, lite gräddighet och sånt där. Och det här klarar ju ganska mycket. Det här klarar ju både rött kött och vilt utan några som helst problem. Mm. Det här tycker jag är ett riktigt bra vin. Och något som är intressant med det här tycker jag, och som man inte stöter på så jätteofta heller, det är ju att Xavier pratar oerhört mycket om sälta. Sälta normalt är ju väldigt, väldigt lite mängd i vin. Man kan stöta på det i Cunavarra som har en del salt i jorden, i naturligtvis i Manzanilla Sherry. Eller för den delen en malt whisky från Islay. Men han pratar mycket om just sältan och kan eftersträva sältan. Jag tycker väldigt, väldigt ofta i hans vin att jag faktiskt finner en viss sälta som jag tycker är ganska läcker. Jag tycker verkligen att om man tittar på de fyra benen, hur man bedömer kvalitet, nämligen balans, komplexitet, smaklängd och intensitet, så tycker jag att det här vinet har en väldigt, väldigt bra balans. Det finns en intensitet, en komplexitet och en smaklängd utan tvekan. Ja, ska vi se om vi har några mer kommentarer här. Ja, det verkar komma in lite smått och gott. Ja, jag säger också då Ove att Xavier Vignon är en fantastisk producent som hela tiden överraskar. Ja, det tycker jag också. Det är en riktigt rolig producent. Och jag tycker att jag ska prova också den nya årgången av Chateau Neuf de Pape 2017 som har börjat rulla ut på Systembolagets hyllor nu, för att den är då väldigt bra och den är numera också då ekologisk certifierad. Mm. Ja, jag tänker att det är lite grann på väg här in på chatten. Jag tänker att jag kan innan vi avslutar att som vanligt göra reklam för våra kommande provningar. Vi har ju som sagt provningar varje onsdag klockan 18.00 och nästa provning, om jag inte minns fel, var väl fyndviner från Munskänkarnas tidning Munskänken. Det är ju det här med vinjournalister. Dels är det ju som alla andra journalister, som filmrecensenter, bokrecensenter, att det gäller ju att hitta en recensent som har samma smak som du själv. Men man kan också, om man kartlägger olika vinjournalister, så är det väldigt olika hur villiga de är att ge ett vin filmstämpel. Vissa journalister är ju inte bara massor med fynd, utan superfynd och extra superfynd och så vidare. Men just tidningen Munskänken är väldigt, väldigt restriktiv med sina
fyllstämplar. Så det känns lite mer att det är ingen inflation. Det har en större betydelse. Och det är alltså varje nummer som kommer av munskänken så brukar de bedöma kanske 130, 170, 180 viner från beställningssortimentet. Och det brukar vara allt från 0 till 3 viner normalt som är då, har en fyllstämpel. Och det, då är det ju en helt annan sak. Och vi kommer då prova 2 viner som då har fått den här fyllstämpeln på i tidningen Munskänken nästa gång. Och som sagt att det ligger mycket intressanta provningar också framöver. Så det är bara att hänga på och se på Folk och Folk. På det som kommer. Här säger Maj-Lis också. Här säger också Ove, spännande idé med Viognerskalen i massereringen. Ja, det är inte helt onormalt i norra Råndalen att man då har lite Viognerdruvor eller vita eller gröna råndruvor i det röda vinet. Det blir mer och mer ovanligt i sig, men det var tanken just att ge lite mer den här aromatiska blommiga tonen från de vita druvorna till det röda vinet. Men faktiskt också om man samjäser ett rött vin med lite gröna druvor så får man ett lägre pH-värde och därigenom en större extraktion. Man får alltså en mörkare röd färg om man har lite gröna druvor bland de blå. Det låter lite konstigt, men så är det ju faktiskt. Men det här med att bara ta skalen då från Viognervinstillverkning, det har jag faktiskt hälsat på tidigare. Maj-Lis står djup och ligger kvar i gommen ett långt tag och ändå sammetsled. Mycket bra vad du gjort, Mats. Härligt, då har ju du faktiskt, Maj-Lis, du har hittat en smak. Eller någon som har en likvärdig smak som du. Kul, tack. Ja. Tänker att innan vi avslutar så tycker jag att jag vill ändå skåla. Det känns lite grann som att nu med all vaccinering och sånt där, så att det känns som att det är på väg att ta slut den här eländiga pandemin situationen. Sagt faktiskt här precis innan med min mamma och hon via så här digitalt, så att det var ju första gången hon fick se mig i sig på bild på väldigt, väldigt länge sedan, och hon har fått sin då första vaccination och kommer få sin andra, så hon kan nog röra sig lite mer normalt, och jag ser fram emot att också röra mig lite mer normalt framöver, göra fysiska vinprovningar, få träffa er fysiskt, och ja, det är så, men ändå, det är fortfarande som det är, sköt om er, ta hand om varandra. Lena säger, rånvin är toppen, gott som en bra chateau efter papp. Ja, det tycker jag också, med lägre pris. Väldigt mycket lägre pris. Så att, som sagt, jag tycker det är ett väldigt, väldigt bra vin. Och Egon säger skål och tack också. Härligt. Ha det gött.